Ja, nu ska ni få möta ytterligare en. Det har varit några stycken här poddar som har blivit väldigt framgångsrika. Och som dessutom har jag varit en av hans första gäster. Nemo Hedén, välkommen hit. idag är du också föreläsare. Eh, vad sa du till mig? Då? Jag var en av de första. Hur länge sedan är det? Jag tror du var med i min podd för ungefär 16 15-16 månader sedan. Ja. 15, låt inte så länge, men för dig var det ganska viktigt. För du mig du att du hade varit nykter i hur många veckor då när du träffade mig? När jag mig? träffade dig så hade jag två månader i klin. Mm. Ja. Så det var en helt ny värld för mig då. Så det var verkligen så här, och du, du var väldigt eh, fin och... Jag så det var bra Men intervjun. för dig var det stort att du hade lyckats med två månader. Det låter inte så långt, men det var långt för dig. Absolut. Alltså det är lätt att ta för givet den här nykterheten ju länge, länge tiden går. Men alltså, en månad och två månader, det var superstort. Alltså. Mm. För, alltså när det var som värst kunde inte jag vara nykter och drog för liksom två dagar i slutet. Mm. Det, liksom, det, det var väldigt stort. Och idag har du ju intervjuat väldigt många i din podd, eh, vet jag. Och, eh, jag tänker också på hur din resa har varit. För det ju, du, kan ju nu, du föreläser och du inspirerar andra. Att det är värt att liksom göra det här, även om det är jättetufft ibland. Mm. Vad var det som gjorde att du fastnade? tror du? Vad var det som du attraherade så av? Alltså av det destruktiva ja. livet? Eller? Alltså, jag har ju alltid varit... Ända från barnsben har jag haft det här tomrummet i mig. Liksom. Och jag tror att det är ganska kopplat till min uppväxt. Det var ganska rörigt. Liksom. Vi var ju sex syskon och vi bodde i ett kollektiv. och det var liksom så här lite jag hade det ganska svårt i skolan och det var jobbigt hemma. Pappa hade mycket problem med alkohol och tabletter och mamma var väldigt ledsen och frånvarande liksom. Och i en familj med sex så blir det så att man får slåss om uppmärksamheten mm. liksom, man får slåss om kärleken. Och jag för mig, jag fick inte den. Jag kan bara tala för mig själv och jag fick inte den kärleken och uppmärksamheten som jag behövde och det här tomrummet skapade sig mig som jag har försökt att fylla hela livet men liksom, i skol under skoltiden så var det att jag var så besatt att få folk att skratta åt mina skämt liksom. mm. sen alkohol och sen sex och sen droger liksom. det har alltid varit det här tomrummet i mig så... och alltid för mycket låter det som Ja jo det var... du kunde liksom inte hitta någon balans i det. Nej. Nej. Men du om man backar tillbaka för du har satt och pratat lite grann om det finns ju drömmar en del... jag har ju drömt och delvis också levt i kollektiv och sen finns det Lukas Moddersons film tillsammans hur <laughs> Hur det är i ett barnperspektiv. Inte alltid att... Man väljer ju inte själv som barn. Nej, verkligen inte. Hur, hur blev du betraktad när du växte upp i det här kollektivet? Oj, alltså jag kommer ihåg under skoltiden så kallades jag av folk i skolan så här, kommunistunge och kollektivbarn och sådana saker. Mm. Och jag fattade inte ens vad det betydde. Det. Jag bara, varför säger de så där? För? Det var så här, mm. jättemä... Jag var ju så liten nog liksom. Och vi bodde i ett kollektiv på Värmdö och på Värmdö är det ju nästan bara sådana här fina villor plus mm. ett kollektiv där vi bodde. Mm. Och vi var ju redan en ganska speciell familj som det var. Pappa var musiker, det var sex vi hörde syndes överallt. Så det var ju så att man blev man, man hade kämpit i skolan helt klart. Mm. Och sen så kom Lukas Moddersons film, då trodde alla att ni gick nakna och hade sex med alla där. Ja men det är det man ville man får. Mm. Så var det inte riktigt. Alltså det var ju ett kollektiv men det enda det var ändå så att vi hade, alltså, vi hade egna lägenheter. Mm. Vi hade en matsal. Det var det som var kollektivaktigt, men det var ändå det var inte som tillsammans. Nej. Men du, det här att man så desperat vill ha uppmärksamhet som barn mm. det har ju präglat dig. Har det präglat dina syskon på samma sätt? Nej, några av dem. Men alltså, jag tror att jag är värst där. Och, och, och jag tror att det där är individuellt också. Jag har ju valt att liksom, inte, inte skylla på det men jag har det som anledning för att det är en stor anledning för mig. Men mina syskon är inte likadana men de kanske har, liksom, har problem på andra sätt. Mm. Liksom så här. Men, men, men för mig har det verkligen varit så att jag har jämt känt det här att jag måste försöka laga det här interna problemet med externa lösningar mm. hela livet. Och det är ganska, har satt mig på ganska mörka platser. Och då blev ju du som en liksom fallfrukt som när du fick till fråga, frågan om du ville vara med i det här tydligt sant. Jag, jag var någon som klipp och skuren för det tror jag. Ja, för vad var det som lockade? Kommer du ihåg? Var det, alltså det, det var ju så här... Jag, var jag det känner... Kalle som frågade dig? Ja, precis. Mm. Kalle ringde mig när jag jobbade utomlands. Och, och han sa att han skulle göra en svensk version av Jersey Shore. Och jag kände så här... Äntligen ska det här tomrummet få fyllas en gång för alla. Mm, vi kan väl säga då, för de som inte kommer ihåg det där, att det var en docusåpa. <laughs> mm. Kungarna är Tullusand, och det skulle liksom... Där har vi en bild. Det var bara fest och eh, partaj och... Ja, det var ju liksom inga regler, ingen tävling. Det var bara stök. Ja. Liksom. Och det var väl någonting med det som kanske lockade mig också, att bara liksom fucka ur totalt. För jag var ju sån. Jag, jag var extremt impulsiv. Jag tänkte väl någonstans i min naiva tro att... Nu ska du få stilla sig med egentligen. Mm. Men med, med alla de här snabba lösningarna som jag har jagat i mitt liv, de funkar ju stunden. Men sen efter blir det bara större och större tomrummet. Mm. Så det funkar ju liksom inte vad, vad, hände, vad var det som gjorde att du liksom bromsade upp sen då? För att, bara när du och jag träffades så var det bara åtta veckor som du hade varit nykter. Mm. Vad var det liksom som fick dig att, att stanna upp? Alltså det gick ganska. När jag började med drogerna, och det var väl 2020. 11, 12, något år efter Tyler Sander. Och då gick det ganska snabbt ut för. Jag, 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 liksom, jag kunde inte behålla något jobb och jag, jag hamnade hos Kronofogden och jag, mina syskon ville inte umgås som mig och jag var, alltså jag blev en ganska osympatisk människa. Hur märkt... var det med när du träffade tjejer och sådär? Jag, alltså jag var inte härlig bara. Jag, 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 jag hade förlorat allt det här som jag tyckte jag var. Jag tyckte jag var ganska skön så glad och härlig, mm. men jag var bara ledsen och hade ångest och allt gick bara snett och så här. Och så det kom till en viss punkt att att det liksom var ohållbart Och i den vevan fick jag, fick jag chansen att komma iväg på en behandling som jag mm. tog. Ohållbart Var det någon punkt som var det något som hände eller vad är det som gör att du bestämmer dig för det är helt intressant vad får dig att stanna alltså, upp liksom? jag, för mig var det nog, att mitt fönster av klartänkande tänkande var nog här chansen att komma här på behandling. Det var det. för när jag fick den chansen mm. så, så frågade jag folk i min omgivning så här, tycker ni att jag borde åka? För jag själv blev ganska kränkt. Jag bara, behandling? Jag? Det behöver inte jag. fast när jag var helt rök liksom. Så jag frågade mina syskon och mina kompisar och alla bara Nemo, vad har du att förlora mm. på det egentligen? Och just den här frågan, vad har jag att förlora på en behandling? Mm. För att mitt liv var ju oerhört. Jag, hade liksom, jag kunde inte behålla något jobb och jag hade skulder upp i öronen och jag, min relation var kaos och liksom, ingen ville hänga med mig. Och jag, och liksom, jag bara ja, vad har jag att förlora? Vi provar här. Så jag mm. åkte iväg i 27 dagar på en behandling. Men det låter ändå, innan du bestämmer för det att du gör liksom, ger inte upp på något konstigt sätt, Nej. utan Problemet du är mer du... stannar upp för att du får ett erbjudande, men det är inte så att du har liksom gett upp hoppet om dig själv. Problemet med missbruk är att jag, jag vet inte hur många gånger jag har legat i, i så här, efter ett långt drogrejs och så här, lovat mig själv, dyrt och heligt, aldrig mer. Man mm. ligger i ångesten och svettas och fryser och bara aldrig, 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 aldrig mer. Men så sover du lite, du äter lite, du kanske tränar. Och då glömmer bort hur illa det var. Mm. Det är ju det här med missbruket i för mig. Jag kan inte skilja på sanning eller lögn. Så när jag såg bra mig lite så bara en öl kanske är bra. Och så är det där igång mm. igen. Så håller jag på i flera år, liksom, om och om igen. Mm. Så jag behövde få nånsin något här. Liksom, så här är helt att komma bort lite. Och det fick jag göra. Nu blev du uppmärksammad när du var i den där mm. och blev, blev det bra eller dåligt för dig när du tittar tillbaka på det? <laughs> alltså, folk brukar fråga mig om jag ångrar där. Jag, jag, jag brukar säga att det är en del av min historia och utan det hade jag förmodligen inte varit här. Jag kanske mm. fortfarande hade stökat ute. Liksom. Men det är klart att det inte är bra att vara med i en sån om du har det här tonrummet i det. Men alla hade väl det som var med. Jag kan inte tala för dem, Nej. men det det är just mycket det min föreläsning handlar om det här. Om du har det här tomrummet i det, som många ungdomar har idag. Mm. Man, alltså man brottas med det här att det måste hända saker, mm. yttre bekräftelse. Då är det inte sunt att vara med och bli så här snabbt känd. För det är svårt att hantera det liksom. när det slocknar. Då är det större än någonsin det tomrummet. Men du, om, om i ditt, vad var det som gjorde, vad var det du tog till den här behandlingen? För det finns ju många behandlingar och många som går på behandling och så mm. fortsätter de igen. Men vad var det som fastnade? Vad Jag det? tog till mig att... Jag inte kan åka på en behandling och komma hem igen tror att jag är frisk. Det är det mm. det, det handlar om. Mm. Alltså en beroendjokedom är någonting man måste underhålla hela livet. Mm. Jag lever ju idag i en 12 och jag är aktiv där liksom, och jag är fullt övertygad om att jag måste gå på möten. Jag måste underhålla det här, det här beroendet. Och det gör du regelbundet. Flera gånger i veckan går jag på möten. Vad är det, det här 12 steg, det pratar så många om? Vad är det viktigaste du som har passat dig i det? Alltså, det, det är väl just det här det är så fiffigt uppbyggt att när man är klar med sina 12 steg så hjälper man andra. Det är det som, jag i min tur hjälper nykomlingar när, fast jag har tillfrisknat från det här från det här som ett beroende mm. är. Så nu hjälper jag andra och det är så fiffigt, just för att påminna mig själv. Det är det så mm. fiffigt uppbyggt att när man själv har tillfrisknat så hjälper man nykomlingar. Fast väl... man kan ju lätt när man har ett sånt där beroende för det är ju något som sitter i hjärnan och ja. känslighet man har. Att man flyttar runt det till olika saker. Är, är du observant på att du inte hamnar i någonting nytt som är... Jo, men, Känner du igen mönstret? Verkligen. Alltså, jag minns mina första sex månader nykter så åt jag... Jag tror jag åt sex glasbåtar om dagen då. Mm. Alltså jag var helt manisk. Alltså. Det gäller ju också verkligen att hitta någon balans i allt mm. det där. Nu har jag hittat en balans, men det är ingenting som händer på en gång. Det är ju liksom, det är svårt det där. Mm, så alltså, du gör inte tio poddar om dagen och sådana där saker? Nej, men jag försöker att hitta mina, liksom, mina besattheter i sundare saker. Jag alltså, poddar ändå, det är ganska sund så. Va? Och innebanden och föreläsningarna. Mm. Det är bättre att missbruka sånt än att missbruka alkohol och droger, mm. tänker jag. För det är ju något väldigt positivt att ha mycket energi. Det gäller bara att inte bli destruktivt. Så är det. Jag tänker så här, många som har beroendesjukdomen är ju såna människor som när de kan projicera sin energi på sunda saker så blir de jävligt bra på det. Mm. Och min risk för att så tycker jag att jag är exempel på det. För jag är väldigt driven i saker jag gillar mm. och om det är ADHD det vet jag inte mm. men det känns som att det är många mer Missbruksådran som gör så. Tappade du empatin också när jag höll på sådär? Låter det ja, men... som om du hade tid med det? Alltså, nej, I kaoset. Nej. Mm. Alltså, jag var det är ju också så här: beroende hur man är i ett nödsfall för mig är själviskhet. Alltså, du vet, jag var ju extremt självisk och manipulerande. Och, ja, nej, det är liksom... Hur hittar du tillbaka till det då? att känna hur andra människor känner? Alltså, det är ju också en del av 12-stegsprogrammet. Man får jobba med det här. Det handlar om gottgörelser också. Det är liksom, man får liksom städa rent i sitt förflutna. Och För mig har det varit extremt viktigt att få göra upp med mitt förflutna. Och gottgöra min familj, mina gamla vänner och så, gamla arbetsgivare och gå runt och liksom ställa rent. För att man har kört över folk. Och det har man inte koll på när man är i den där giggen mm. Jag bara kör körde, körde kör liksom. Och vad gör du med sånt som du då upptäcker att du känner skuld för? Hur hanterar man det? Det kan ju också bli jättetufft. Ja, men, men det är också så här. Jag, jag, vill, jag är villig att uh, ställa alltid rätt. allt i ett rätta. Jag kan heller inte förvänta mig att alla som jag har sårat vill träffa mig. Nej. Det är jättemånga människor som bara mm. aldrig. Allt. Och det är färd, Det är helt lugnt. För jag kan inte förvänta mig att de ska träffa mig. Men när de är redo att träffa mig för en gottgörelse, då vill jag träffa dem. Och då är jag redo. Mm. Hur gick det med relationen till din pappa? För du kunde ju se saker med din pappa som du sedan upprepade själv. Ja, ah, Gud. Det, det är ju så Min pappa har ju idag varit nyckter och drogfri i åtta år. Och jag är väldigt noga med att påpeka det när jag gör såna här mm. grejer. För att jag liksom, annars blir så här smutskastad i en gay och så. Här. Men alltså. Hans dåliga sidor från hans missbruk det blev ju jag också. Mm. Allt det här manipulerande, det här ljugande, det här att man snodde saker. Såna grejer liksom, har jag tagit efter i mitt kaos. Och När man upptäckte sånt, det var ju så smärtsamt. Alltså. Mm. Likheten med ens pappa. Mm. Liksom. Vad har ni för relation? Då? Idag? Är det är nästan det finaste med allt det att Jag och pappa... Alltså när han blev clean, då började jag kaosa. Mm. Så vi gick ju typ om varann. Så jag tog över hans svarta fågel i familjen kan man säga. Så, jag, så liksom, och idag kan vi äntligen umgås nyktra och drogfria tillsammans och ta igen förlorad tid. Mm. Och det är fantastiskt för det har vi aldrig kunnat göra. Mm. Det har alltid varit någon som har dimmig skallen liksom. mm. Förstår du bättre varför mamma då, med sex barn inte var riktigt närvarande? Ja, oh, gud, det kan vara lätt alltså, att Nej. vara ihop med någon som hade det där kaoset och dessutom har sex barn på mm. det så hon är riktig vad lejonhona eller vad säger man? Men du, det har ju hänt något annat stort i ditt liv också. Ja... Du, eller hur? ja gud ja. Ja. Berätta. Ja, jag ska bli pappa i maj. Mm. 7 maj kommer en liten dotter. Mm. Och det är ju, det är sjuka, det känns naturligt. Mm. Det, är, det, är bara så här, det är klart att det ska hända också. Allt rullar på nu så fint med, med föreläsningarna, med podden och, med nyttrheten. Det känns så naturligt. Ja, det är klart att det skulle pappa också. Mm. Det är inte ens lite så. Här, det är inte konstigt. Det känns mm. bara så. Här, fan var ja, na naturligt steg att gå, liksom. Mm. Skitligt. Du, en viktig person som har hjälpt dig på vägen är vad jag förstår som, som blev också en, en som du såg upp till väldigt mycket eller kanske ber om råd när det går dåligt. Det är ju Mia Törnblom. Mm. Fantastiskt. För hon har ju gjort en resa också som hon har berättat så många gånger om. Var det viktigt att det var någon som visste hur det var och sen hade kommit ut på andra sidan som hon verkligen har gjort. Ja, Mia är först och främst en av Sveriges allra främsta föreläsare. Så att jag har fått hjälp av henne är ju liksom drömvinsten. Mm. Och jag minns när jag hade min första föreläsning. Jag var så nervös. Jag var på toaletten och bara hyperventilerade, Jag bara, mm. shit det här är så jobbigt. Då ringde jag Mia och då sa hon bara så här. Nemo, upprepa till dig själv. För till min mun det mitt hjärta är fullt av. Mm. Då sa jag det till mig själv. Jag bara, okej Nemo. För till en mun där hjärta är fullt av om och om igen. Och då var jag lugn. Mm. Och föreläsningen gick fantastiskt. Så hon har gett jättemy mig jättemycket råd. Vad är det du vill berätta i din föreläsning? Jag vill berätta liksom att... Först och främst, det är ju en life story. Det handlar ju om min uppväxt och det här tomrummet som jag har brottats mm. med. Och att jag försöker fylla det med externa lösningar. Sen handlar det mycket om tv-äventyret. Och att det här kanske inte är det som... Idag söker fler ungdomar till Paradise Hotel än till lärarhögskolan. Mm. Och det är utgångsgrejen, och det är ganska fascinerande att det är så, mm. och lite sorgligt. Men det är liksom utgångsgrejen, och jag vill prata med kidsen och berätta min historia. För jag... det är unga människor som du vill det, nå? Det är gymnasieelever. Mm. Och jag, kan inte, jag, alltså jag vill inte gå ut och säga så här: gör så här. ni ska inte söka mm. Paradise Hotel. Det funkar inte så. Mm. Jag kan bara berätta min historia, och om det berör någon, om det får någon att tänka till en extra gång, så är det jättebra. Men alla gör som de vill. Men jag kommer berätta min historia, vad som hände med mig och riskerna med snabbtkännedom. Mm. Fast nu sitter du här i tv och du har blivit känd genom din podd. Så du, får, du har ju fortfarande den här uppmärksamhetsgrejen mm. i absolut. ditt liv. Så man får vara observant på att man kan hantera den. Så är det absolut. Men jag är mm. också noga med att belysa i min föreläsning att de flesta lyckas ju inte ens bli nyktra de flesta alltså jag har ju flera vänner som har dött på, på resans mm. gång liksom och man vill väl bara belysa att mörkret att jag har tur mm. jag har haft en väldigt tur att sitta här idag att klara mig ur det för de flesta gör inte det så det är viktigt att belysa vad är det du tror att de attraherar så mycket av de unga människor som hellre söker till Paradise Hotel istället för jag tror att det är det här att man, alltså, vi är så besatta idag. Den här samtiden, ungdomar, att, att synas, höras. Och, jag tror många brottas med det här tomrummet. Och liksom, alltså, om, det inte, om det inte finns på Instagram eller Twitter så har det inte hänt. Och så. Här, och jag vet inte, det är väl, det är inte sunt, men det är ju en inriktning, och jag tror alla är en del av det här, och vad vi ska göra åt det, jag vet inte. Jag kan... Är du mycket ute på Twitter och Facebook? Nu? Ja, jag är det. Ja. Så där jag... har du inte dragit ner och känt att det här kanske inte är riktigt bra för mig? Nej, men så här, jag, jag ser på Twitter och Instagram så här, att jag, det jag lägger upp där, det är liksom min podd och mina föreläsningar mm. och jobbrelaterade grejer. Du går men... inte in och bara kollar om det är någon som... Oh, det har jag hört av sig. Och <laughs> det, är klart, jag gör, det är klart jag gör det mm. ibland. Men jag tycker att de grejerna jag har idag är sunda. Jag använder det för sunda saker. Mm. Jag brukar säga att 1% av mitt känneskap idag är bättre än 100% av till liksom. och mm. För idag är det viktiga saker jag får berätta. Liksom. Mm. Vad har du lärt dig genom podden och alla människor som du möter? och Vad är du nyfiken på liksom och söker? Jag tycker att det är fantastiskt att få sina fördomar motbevisade. De du träffar har du fördomar. Om. Ibland. Jag tror ja. alla människor har fördomar. Ja. Vad hade du om mig då? <laughs> Nej, men jag tror absolut inte att du skulle vara. Nu det låter det som att jag smörar men ja. du var ju väldigt pedagogisk och sådär. Och och du, du var vara så lite... fruktansvärt nervös så jag kände att jag måste liksom jag få brukar... det lite lugn här. Jag brukar säga det till mina gäster att jag är nervös för att avväpna Aha, det. Dem. Det är ett trick. Det, är om det funkar väldigt ja, dig ja. Varje gång jag ringer en gäst säger mm. jag att jag är så himla nervös. Då får du allt stöd man kan få. Det är ganska smart. Ja. Den här manipulerande sidan är kvar. Tror jag, mm, just det. Nej, men vad, alltså... Med podden är att jag älskar människor och jag älskar att prata och jag är väldigt nyfiken på människor överlag. Och... Det här gäller väl att lyssna en del också? Absolut, och jag tror mm. att det blir bättre på det ju längre tiden går. Mm. Jag pratar nog mindre och mindre i mina poddar. För att det... Och det så ska det vara också. Jag tycker att det är fantastiskt att, att få sina bilder av människor nyanserade. Och... Mm. Ja, det är häftigt, jag tycker verkligen. Jag... Och jag älskar den äldre generationen. Jag har börjat nu senare i tiden med Claes Månsson, Peter Haber och Christer mm. Henriksson. Mm. Du måste mycket historier och jag vill bara så här wow jag vill bara lyssna och det är så mm. fantastiskt. Du eh, du är säkert en jätteviktig förebild när du är ute och föreläser i skolorna. Så att eh, fortsätt med det och se till att att det blir bra. Du blir en bra pappa faktiskt till ja, din ja, dotter. Det, ja, ja det. det är en tuff roll och ja. viktig. Tack för att du kom hit. Tack Malone. Lycka till. Tack.